Om ni ska se det här avsnittet så måste ni ha sett förra delen av det här, för annars fattar ni ingenting. Ja, jag tänker inte säga något där. Ja, det här är igen. Nej, vi börjar direkt. Nej. Och vänta lite, det var en elektrostöt han sköt. Och jag är gummi, så det blir elektrosnut. Dags att vi gör elektrosnut. Snut vi gör elektrosnut. Spelar någon roll, elektrosnut. Snut vi gör elektrosnut. Hela snut, elektrosnut. Ta en snut, ta en vida. Och sen jag spelar med en snut. Men när det snör och kör jag slira, då himla snut med ögonen. Fy fan vad snut har blivit kräsen. Men du och snut vet, vi måste ändra våran snut. Elektrosnut. Dags att vi gör elektrosnut. Spelar någon roll, elektrosnut. Jag är elektrosnut. Jag är elektrosnut. Det var ingen smart tag. Jag är elektrosnut nu. Då har jag mina fulla krafter. Nu ska du få din fiende. Elektrosnut. Spelar någon roll. Elektrosnut. Och kan vi kör elektrosnut. Snut. Nu när jag har mina fulla krafter som elektrosnut. Så ska du få. Elektrosnutattack. Nu så ska vi se till att du hamnar i fängelset. Och så tar vi ut dig. Och var är Brildo? Brildo? Har Brildo rymt? Ja, men det var ju bra. Då slipper jag rädda Brildo fram när det är rymt. Elektrosnut. Dags att vi gör elektrosnut. Ta det lite lugnt med elektrosnut. Du får spara det till senare. Men jag gillar att vara elektrosnut. Ja, men du kan spara elektricitet. Varför pratar jag så här? Jag pratar ju så här helst. Ja, det gör jag. Tycker inte om att prata så här. Eller så här. Du snut. Använd inte dina krafter nu. Använd dem när du behöver dem jättemycket. Du har redan vunnit den här kampen. Okej, men prata som du brukar göra. Okej. Men var är egentligen Brildo? Ja, det kan ni fråga er. Just nu är Brildo på en strand i Bahamas. Jag lever livet här på stranden i Bahamas. Men det gick inte som Brildo hade planerat. För elektrosnut kommer att rädda dig. Elektrosnut. Nej, Brildo vill vara kvar i paradiset.